tog det. Ja. Det är det. Han har fått förstärkning för där. Där. Den fick du på någon för. Den var väldigt bra. Jag vill inte förstärka den längre. Nej. Just nu så vill jag att han ska vara förstått olika saker egentligen. Ja. Pröv någonting annat, pröv någonting annat. Även den där vill jag ha nu. Så att han lägger av sig sån här. Väntar på någonting. Spelar ingen roll om. Så att han ger upp. Mm. Och får vänta ut honom lite grann några gånger. Men ser att han, och nu har han sagt att han börjar närma sig slutet av träningen. Mm. Så nu ska vi se om vi kan få. Om jag får pinnen nu så ska jag få resten av banan och så. Ja. För där såg man att det var inte så himla roligt. Nej. Men det är bra att en sluta. Ja! Ja! Får jag bäst då? Oj, men vill du inte ha resten? Pinnen är bara ett verktyg för att han ska försöka tänka över någonting annat. Ja. Och sista. Mm. Det där var ju väldigt häftigt. Mm. Jag var tillbaka. Och så avslutar vi nu innan han tycker att ja. Bara sig mätt eller tråkigt eller ja. Någonting. Vad duktig du är. Ja, verkligen. Ja. Var det lite kul? Var det lite kul det där? Var det lite äckligt när man håller? Chokladpralinen nästa gång. Tycker du det?